Vi lämnar Raiden nu då, eller? Nej, det ska Nej. Nej. Disco är med. You have joined the Raid group. Disco är med. Ännu en kvar oss. Ja, men hör du Micke? Ja. Hör du Checkpoint? Du får, jag vet inte, jag kan inte sätta in dig, bjuda in dig. Nej. Kan det bero på att jag är i Summit, kanske? Vad kan det vara? Nej. What the fuck? Vi ändrar på det helt enkelt. Ja, det står så tydligt. Mission the Summit. Många har flera minuter på sig. Dämta tid att skapa regrupp. Det har gått Player 3 minuter så länge. Player is on a different server. Jaha. Alltså, jag måste nog öppna fönstret. Det blir så jäkla varmt här inne. Ja, annars kan du inte hoppa ut i rätt server. Nej. Stäng igenom fönstret. Då är det. Nu så. Oh, danke. Oj, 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 fulltal. Oh my god. Nu måste det bli lättare. 4 minuter och 30 sekunder. Måste du nästan screenshotta. Alla åtta liksom. Ja, skriv 4 minuter och 30 sekunder också. Tur att vi streamar så vi får med där så eftervärlden. Att vi var faktiskt 8 ibland. Ja, det är bra. En gång var vi det. Det var den sämsta måndag på länge blev den alla 8. Sådär. Mange, det är väl nästan så när vi cyklar, va? Ibland så är vi 4, men oftast är vi 3, va? Ja, men den, exakt. Den fjärde, alltså mentorn, eller man kan kalla honom tränaren också. Han har inte tid. Nej. Alltid. Mentorn, det var ju så. Ödmjukt skulle jag kalla det. Ledare, vilka jävla namn man går så väl. Och ingen står emot heller. Nej, det är en del av mitt mentorskap. Ja, det... det blev ju som ett brus, det var ingen som uppfattade det. Nej, det måste ha varit det. It does not compute, var det var. Regel nummer 1. Vi låter honom tro att det är så i alla fall. Ja, det är mycket enklare då i alla fall. Kanske han dyker upp nästa gång. Ska vi se, det var 2 sharpshooters. Vad kommer här om? En technician. Vad kommer här? Det är bytet till en sharpshooter. Nej, det är bra att du är demolitionist. Då har vi 5% extra på target out of cover. Vet du hur kan sånt här, Jocke? Oh, här kommer de. Akta ryggen, Vangen. Men... vad hände där? Skisan lämmer av. Vem var det för? Jag vet inte vad som hände. Han var lite ivrig, tror jag. Det var ju sprängt otippat. Han är längst fram. Resten är ivrig, jag vet inte vad du pratar om. Nej. Skulle han vara det? Jag vet inte, jag hamnar i det där överhuvudtaget. Jaja. Det fanns ingenting att gömma sig här. Jag kan inte göra det. Vad svarvigt om fienden inte ordnar gömställen med oss. Ja. Det är helt oacceptabelt faktiskt. Det tycker jag är dåligt. Det brukar stå här nere, det brukar stå just. Sorg. Mycket bättre. Det var ju min plan. Nu spelar du jättemycket bättre när du hittar ditt ställe på. Jävlar. Ursäkta. Kan ni öka lite så jag kan trycka på knapparna? Tryck på nappen. Det går bra. Ja, då försöker jag täcka bakåt då. Do it. Jag gillar den här försöker också. Ja, precis. Oj, jag släppte visst förbi igen. 7 anfall och en försvarare. En försvarare och resten 4, eller? Ja, det är för.
De är inte bakom dig, de är bredvid dig. Jag kastar bombgranat på honom, skumgranat på honom. Han fastnar lite. Skumberg. Nej, den hade hon. Han sitter fast där. Det var ganska bra, för nu dog han. Ja, den var han ganska effektiv. Han rekord. Ja, det var rekord. Han Jocke inte klar med alla gubbar bakom. Jo, nu så. Ja, förutom en där. Vi har ju fixat alla här framme ju. Hur lätt som helst. Där har du någon plugg. Ja. En sån sparkplugg. Får se var den generatorröcken finns då. Där. Men vänta, där nere borta till höger fanns det en sparkplugg också. Ska man behöva göra allting här? Ja. Du har så bra kondis. Precis. Här om du är någon som är intresserad av maxad. Lägg er an. Rekalibreringsbibliotek. Ja. Utlåning. Höga mål du sätter. Nej, inte. Ja, exakt. Om då. Det här är inte Bullet King, det märker jag då. Va? Körde du inte Bullet King? Du bytte busse. Var så duktig att byta på lådan. Bytt loadout igen. Så jävla crazy. Nu kan du stänga luckorna. Closing the furnace. Japp. Er här för måndag, Jocke byter loadout. Det är ju inte måndag om inte Jocke byter loadout. Nej, nej. Kanske jubileumssändning kanske. Jag tänk om vi hade om Locko hade en årsdag. Jaha. Ja, det vore något. Få skapa någon sån. Och multiplicera Bengts födelsedag med Jokens, dra bort Darkpist födelsedag. Så gånga tre så får vi ett datum. Ja. Jo du. Jag ville BF3 någon gång va? Ja, måste det ha varit ja, så. Ja, det var ju ja, det. Började BF3. Jag är fortfarande ihåg första gången man spelade. Fy fan vad man dog. Man bara, är det här för jävla skitspel? Så jag bara, ja, nu kan jag döda också. Ja, jag får när kom in nya. Och när kom BF3 då? Det var väl bara några månader sen va? Ja. Ja, något sånt va? Ja, något sånt. 1200 timmars speltider. Ja, jag är redo i kontrollrummet. Redo. PF till höger 525. Oh, jag ska inte vara här. Trasig bägare på band. Nej. Helt sord är det helt. Ja, det var min det. Jag skjuter här då. Det fick inte en frikär. Var du rätt också? Ja. Du var rätt också. Helt sjukt. Kan du förklara varför han blev arg på mig då? Det kan vi ta en annan gång. Vill du att vi ska förklara det? Jag ska hela se. Spelet där så är det hög rank och allt. MM455. Fylld kopp på krok. Jaha, är det jag igen? Jag tänkte säga trasig kopp på krok. Så jävla poppis idag. Oj.
Ja, det kan man ha. Nu prästen borde komma här uppe. Så. Disco, tar du... Lila säger han. Jajamän, ja. I have... Bra. Reloading. Där. Vi får se om han kommer. Ingen tjock i så fall. CR502, tror jag stod. Bom, bägare upp på krok. Det har jag, Mange, där borta. Skjuter du? Du skulle få en GG från den, men det fick man inte. Och då är det dags för det snart. Ja. Tjockis borta. Annars är ny kod. Okej. Okay. Håller på och skjuter lite småttingar. Working on it. Så. Ja. Okej. Okay. Klar för kod. MM455. Fylld bägare på krok. Ja. Ska vi se. Jajamän. Bra där. Nu så. Yes, raket på kanonen. I'm on the case. Det var en arg på mig. Ja, men. Ja, det är lite mer rätt. Konstigt. Ja, den blir mer bättre. Mina granater, hans kanon. Mer rätt än var på Sujade. Ja, precis. Han står ju bara där uppe och tittar. Ja, menar jag. Just nu står han och skjuter på honom faktiskt. Japp, han drar på mig. Run away! PF525. PF525. Rasig bägare på band. Det heter Fredrik. Jag har trasig bägare på band. Den som har gjort det här förr faktiskt. Ja. Alla har sin egen 100%. Rum, liksom. Snart, jag håller på att köra fram stålet. Har den fastnat? Kan någon springa och skjuta att den lossnar? Yes. Det finns en raket till höger här ute. Se vad fan jag måste skjuta på den. Så, öppet. Rockies. Aj. Nej. Nej. Det där är inte okej. Nu. Vad sköt på med två färs. Nu kan du fundera på vattentryck. Fundera på vattentryck. Jag blev skjuten i arslet. Och nu häller vi stålet på kanonen. Är det dags? Det är dags att skjuta raket på den smälta högen just nu. Yes, jag har raket. Om någon inte har något bättre för sig kan ju komma och reviva mig. Är det någon som är redo att springa in och spruta vatten? Helt tyst på råd. Jag brukar dö. Ja, vi har noll vattentryck just nu. Ja, men... Jag håller på att ta lite... Vi har lite... Jag tog den här jobbiga uppgiften åt att bliva pingen där. Ja, det är okej. Tack. Tack. Jag tog bara, jag höll bara på med bara lite vattentryck här borta. Jag tar lite vattentryck här. Ja, här också. Ja, det är klar. Är det någon som är beredd att svänga in? Rockis borta. Au! Yes. Mm, jag har på nu. Kalla in det då. Är vattnet igång? Ja. Jäklar vad det är. Så. Bara ner med honom nu. Ja. Jag gick ner. Nej, jag gick också. Nej, jag tog... Han hade mig. Nu får du väl ge dig. Kom igen. Aj. Måste bara döda några på vägen.
Var lite snäll mot mig, jag har varit döda där. Aj. Åh! Tack, Disco. Varsågod. Mycket småttingar. Disco, fick du mängdrabatt nu? Ja. Två och springa rakt ut i faran sen. Det där är Disco. Charge! Your rage leader. Jag tror att det är för varmt för mig här. Stå i dörren och skjut. Behöver inte kliva in. Så, ja. Tror vi fick honom. Ja. Jag tänkte ju säga det, vilken tid det tar. Ja, förlåt, jag var tvungen att springa åt typ. Ja, tänk inte du, på. Du är förlåten. Ja. Men nästa gång. Det är kvar här också. Småttning. Det är en småttning till där borta. Jag kan fly också. Det hade han inget för. Nej. Det är fyra pers som jagar efter honom. Vad tror han liksom? Alla var tydligen att hämta stuffet in i furnacen där. Ja. Oh. Nej, det tror jag. Jag var nog aldrig inne där. Oj. Varför tar du det nu då? Jag missade det. Nu går tiden. Där fyller du tillbaka dem. Det är en som teleporteras nu. Teleporterade. Inga. Nej, jag springer. Jag hinner! Jag hade glömt grejerna där inne. Checkpointen är första tiden just nu. Jo. Jag skulle vilja byta... Eller inte. Då fick du inte göra det. Ja, men sagt strid att vi är kan här. Inte byta. Nej. Ja, helst vi startar. Nej, det var det. finns det en knapp att trycka på, trycker jag på den. Hur kan du göra, Jocke? Ingen tid att ödla. Ja, det är bra att ta rygg på Bengt. Ja, så står vi ju här och väntar. Där kommer han! Yeah. De hinner inte ens öppna dörren för jag skjuter dem. Ja! De har ju inte ens ut i dörren. Nej, det kommer inte komma vidare nu, Bengt. Det kommer fler nu. Det är samma sak som att vi måste låta dem ja, landa. Ja, helikopter, de måste väl komma ut först. Ja, då är det jobbigt. Lägga en liten brandmina där istället. Nästa gång. Får vi se på fel djur. Ja! Det öppnas en dörr som man bara smatter. Stänker ut lite blod och snälla bort den liksom. Tänker soldaterna, så här ska det nog inte riktigt gå till. Alla fortsätter bara springa ut genom dörren också när första har dött. Ja. Han sa ju att vi skulle få komma ut genom dörren först. Ja. According to the program. Ja, menar jag det. Oh. Vilka är det som spelar idag? Lock och fan också, måste vi dö innan. Ja, de följer aldrig reglerna. Nej. Rösten skulle teleporteras. Nej då. Här kommer han. Åh, dunk. Nu ska jag springa upp och försöka ta honom där. Man kan göra det innan alla dör. Sluta döda alla nu. Ska vi sluta döda folk? Nej, nu stängdes det ju. Jag skulle inte döda dem där. Vad sa du? Jag skulle upp och hoppa upp här. Ja, skulle leka hjälte. Det stängs när man dödar alla.
Vad stängs? De där luckorna där uppe. Jaha, kan man komma upp dit annars? Ja. Jaha. Vad får man då? Det vet jag inte. En nyckel säkert. Vi hade lyckats för ni är döda alla. Får du en present av Jocke får du få välja. Jag säger som Hell Soldier, vi bara, vi gör. Ja, exakt. Det är som vi trycker på en knapp. Ja, inte jag. Helt rätt. Finns det en knapp att trycka på? Ja, det var det. Finns det en död dörr att öppna? Ja, det öppnar man. Ja, men jag finns det någon döda så döda va? Jocke tar ryggen på oss fast han står och byter om så. Är det lugnt? Ja. Eller klassiken, finns det någon att reta upp så retar vi upp dem. Ja, precis. Gammalt ordspråk från Locko. Ja, gammalt Locko-språk. Och förr i tid. Jag fattar inte hur det här går till att jag är sist hela tiden. Va? 10 sekunder? Det brukar ju vara först. 8, 7! Jag är så jävla bråttom. Haha, jag klarar precis. Jag med. Nej! Nej, det klarar du inte. Jag blev teleporterad. Helvete. Akta, jag kommer skjuta dig snart. Varje vecka! Ja, eller hur? Varje vecka! Det är samma sak! Man lär sig aldrig! Ja! Nu är vi här igen! Vad skulle vi göra här inne nu igen? Jag koll på folk som du börjar med. Den skickar upp Mange. Det är bara så det har gått till. Jag brukar stå här. Det känns tryggt. Ja, jag ställer mig här. Jag på andra hållet idag. Jag tar gula. Ja, det här har varit fel också. Jag brukar inte hänga där du är. Ni kan ju inte gå åt fel håll. Har du en kosackmössa eller? Nej, en sån här Davy Crockett-mössa. Ja. Eller hur? Det är ju med krocket. Byta, känner du inte igen dig? Nej, förvirrar både er och fienden. Jag tänkte skjuta dig, jag trodde först att du var en infiltratör här, så det var därför. Nu får inte göra sådär. Gula hon. Nästa vecka ska jag ha gul regnjacka. Så kommer alla tro att jag är checkpoint. För fan, då kommer jag dö direkt. Jag tror på gult. Men nej, jag vill inte åka upp dit. Jo. Jag blir ju zappad nu. Säg, vad gör han? Vad ja, men jag blir zappad. Vad gör du där uppe? Elektrofnask, ja. Elektrodisk. Inte elektrodisk, det har varit elektrofnask. När alla var för uppenbart så tänkte jag, tar jag andra namnet istället. Nacka för mycket här. Mitt fel. Jag har fel kläder och jag åker upp och blir zappad så alla blir förvirrade nu. Ja. Oh, det var för att du var på fel. Vi måste göra alltså allting precis som vi gjorde förra gången annars. Ja, annars blir alla förvirrade. Ja. Jag vet inte vad jag gör här uppe ens. Det är massa blåa pressure alert. Är det pressure? Ja. Är det pressure? Det är det som blåa då? Är det Bengt som har det? Tryck Bengt! Nej, nej, jag står här. Det är Mange här och som ska hålla på. Mange där. Jag kan ryggen. Ingen ryggen. Ja, det behövs. Pressure. Det är någon kvar. Det fanns saker vi den på här. Vi tar död på men det gick inte. En av tre. Och två av tre. Öka Magnus. Och sparar ihop bensin så jag kan ta bränna den där. Jag håller din rygg fortfarande Magnus, men det är många som vill få bort dig. Snart. Så. Då trycker jag. Är det nu jag ska åka upp igen?
Ja, åk upp igen. Ja, högst upp. Ja. Högst upp. Nu blir det elektrodisco blir det den här gången. Nej, eller blir det eld nu kanske? Eller... det blir... Ah! Bison level up. New face ventilator. Wow! Watch level up. Oj. Det går bra nu. Ja, ja, ja. Bara level up. Jaha. Du borde ha röda kvar va? Fick alla det samtidigt nu eller? Jag fick inte du det? Jo, men, ja. Jo, jag fick det. Men jag tänkte man borde vara lite ur synk i varje fall. Nej, jag fick. Ja, jag har dragit på en gnistrande låda. Jag tar den här. Det finns en gnistrande låda här borta vid... Ja, vid hälsan. Han står så. Ja. Ja, nej, det här är, går inte att göra något på. Det är låst. Ja, men det är här. Där jag står bakom ryggen på dig. Du kan trycka. Jaha, ja, det där. Där har jag sett gnistra hur länge som helst. Det är jättefint. Aldrig, ja, precis. Jag har aldrig gjort något åt det någon gång. Men det, ja. En tjockis. Ah! Ja, jag tog bra koll på alla i alla fall. Ja, resetta systemet säger jag. Mm. Yes. Så. Så, reload. Upp och ner, Mange. Do your job. Nu ska vi se, har vi någon bensin i... Jo, lite grann. Kan vi vända någon cigarett i alla fall. Är det dags att öppna ugnarna nu? Jag tror det va? Ja, nu verkar det. Är någon högt upp och där springer? Vad fint han hänger. Okej, vad är det som saknas? Har vi missat något steg eller? Ja, det händer inget. Eller är vi för snabba? Nej. Det brinner uppe så det borde vara. Där kommer tvillingen. Där. Pressen ökar väldigt. Ja, pressure går upp. Ja, det som jag... måste check. Vi har någon till sån där. Måste ju vara något steg till att göra. Varför missa något? Röd. Ja, sen börjar du tjuta här. Ja. Ja, det var röd. Har du röd? Okej. Mm. Nu är det dags att vrida på dem där det brinner. Vrid där det brinner. Ja. Thomas, stå still. Jag är på vriden. Mange är där uppe. Nej. Ja, min lucka är öppen. Min med. En tuling bort. Mm. Tjockis. Tjockis också. Hur nära är vi nu det där sista vi måste göra? Du ligger ut där, Jocke. Först. Jag blev tydligen träffad av det här. Och skvätter ut.
Kolla vad det skvätter mycket. Ja, det bränns. Men det stod mitt framför, burns, ja. Burns, burns, burns. Åh, vad lite skönt det var. Varmt och skönt, man slipper frysa. Oj. Jaha. Ja, du ska ju öppna på. Ja, fan är det där? Och sen kommer någonstans. Där. Här kommer det lite folk. Där kommer den. Akta ryggen, Thomas. Vad du är nästan på genom dörren. Ja. Oh, det är en här nere som inte är öppnad. Det diskar jag. Han springer ifrån den nu. Jag var ett steg för högt upp så ser du det inte. Backpoint i närheten. Jag har skjutit spottingar. Den är öppnad. Ja, nu är han framme. Ja, det är skjutet som fan på den där. Woho, jag brinner. Grattis. Det var inget bra att glida ner i det där. Jag förstår inte. Man måste tänka på vad man springer helt enkelt också. Det är lite avancerat. Explosive seeker mine detected. Nu är fokus på honom. Aj, akta dig Beng. Jag foamade honom igen. Foamad. Han foamade mig också. Jag har varit nerad. Vart nerad till och med? Ja. Inte foamad utan nerad. Nerad. Det är en sniper där uppe. En snipper snapper. He killed me! The bastard. Ja. Ja, var är sniperan? Han är precis där jag är. Han är nere nu. Dankeschön. Let's save pingen också. Ja, oh, jag ligger död här. Save pingen. Checkpoint I'm här. I'm down. Totally död. Jag kan ju sluta. Och dö, eller? Jag har slutat löp i helvete. Siktet. Jag kan inte reviva dig. Jag har ingen revive kit. Ah, nu ska vi se. Ja, ah, var jag fast fortfarande i... Ja, jag var fast. Jag fastnade i ditt skum eller något. Jag vet inte vad som hände. Någon är beredd då. Nu är jag nästan död. Det är någon som är... Det där lät du dör. Oh. Ah, shit! Nu skummar du ner mig igen. Det är ingen i Bitsa fast här. Där nere. Är ni beredda? Nu är jag nere. Hämta nyckeln. Who has the key? Hämta nyckel, jag har ingen aning vart jag ska åka, men... Högst upp. Jag revivar Bengt. Jag springer till gul. Jag springer till röd. Och sen då? Är någon på blå? Jag är på blå. Bra. Så, jag stoppar in nyckeln. Ja, jag trycker. Tryck också. Yes! Helt otroligt. Stor succé! Jag var död, vi lyckades! Alltså, vad var problemet? Varför har vi gjort så här förut? Ja! Ja, eller hur? Ja, det var fel Magnus, eller rätt Magnus som åkte upp kanske. Kan vara varför har vi inte gjort så här? Hade någon fin? Nu är vi på okända marker. Precis. Jag vill inte gå vidare. Först man gå in här eller? Nej, jag vågar bara. Jag kör. Va? Jag utmanar. Finns det någon knapp att trycka på här? Vilket jävla rum. Ja, precis som amazing. Var det babes? Ja. Jocke, vad ska vi göra nu då? Nu är det ingen som vet. Vi YouTube-videon tog slut när Jocke skulle titta. Det stod att de måste betala medlemskap. Och då tyckte Jocke, nej. Eller donera, nej. Wait for other agents. Ja, precis.
Uh-oh, no respawn zone. Pursue. Ja, hur fan var det här? Man skulle skjuta ner några kanoner på tåget och grejer och det kom gubbar. Han redan börjat skumma här. Wow. En skumgubbe. Skumbag. Oj. Alltså, det är tåget. Men vem ska bara skjuta med mig? Någon av er? Jag vet inte, Friendly Fire eller spelar. Då hade vi inte kommit långt. Nej. Nej. Om det var Friendly Fire då. Nej, jag vet inte hur många gånger jag sköt. Jaha. Här kommer vi inte förbi. Jag hänger på prästen här. Ja, det är bara att vända och göra om. Ja, eller hur? Nu verkar inte gå och klättra över den där. Vi får se om det var så bra val att hänga på prästen. Alltså, vet du fan. Jag tror du gjorde rätt faktiskt. Vi som var nere på marken gjorde ju bort oss i alla fall. Måste skjuta bort elen på den här vänster. Oj! Cutscene! Ja, då kanske man kan titta på den här gången. Objective failed. Det gick ju bra. Cutscene! <Woo! laughs> Vi failade på en cutscene alltså. Det var snabbt, ja. Vi får inte vara så långsamma helt enkelt. Alla tar vänster upp för trappen här nu. Kan ni flytta oss hela långsamma? Sluta skjuta oss i ryggen. Nej. Lovar ingenting. Skjuter på allt som rör sig. Eller inte. Men de måste skjuta på. Ja. Det är några röda prylar på marken som blinkar. Jag vet inte om det är något allvarligt. Det kan inte vara för jag står på den. Här går inte komma igenom för här är det ju en disco igen. Här kan man ta sig upp i alla fall. Det är en tjockis. Det är han vi ska döda då. Han får inte kliva på tåget eller? No! Nähä! Vad fan då? Jag måste springa någonstans. Fan, jag kommer inte förbi där. Var ska vi? Youtube. Det är bra att vi har pluggat på. Var ska vi? Ja, det här har jag sett i dina videos. Vad hette han? Mososa eller någonting? Monsa? Vi måste ju före. Morozova. Ja, nu Jocke, nu sätts det på prov alltså. Det är jävligt nu Jocke, du trodde att vi skulle komma så här långt, men där får du inte titta. Det är helt frivilligt andra att kolla också. Ja, skojar med dig. Det är ditt jobb. Jag skojar med dig bara. Jag tror att de videor som jag kollade, de fokuserade bara på själva bossfighterna. Den här jäkla mellantinget tror jag inte jag såg något om. Det ska man klara ungefär. Ah. Ja, men exakt. Var kunde vi hoppa upp här någonstans? Bakom. Det var runt hörnet. In här bakom någonting. Alltså, vi måste stänga av elektriciteten då så vi kommer vidare under. Ja, jag gick in i elektriciteten, det var dåligt. Jo, jag såg, du har riktigt isknoppnas gånger två nästan. Jävla amatör. Och ni kan inte... Ja, ni kan nog inte peta på mig där heller. Då är ni körda. Jag skjuter på er, det är lite friendly fire. Men nu lyser inte de där röda minerna på marken. Nej, för nu kört. Ja, för nu är det cutscene igen. Fan, ska man spränga dem? Vad är det vi missar? Fattar ingenting. Då ska vi se, guide. Colonel Morozova. Prevent. Pursue, prevent. Är vi fastnade i en cutscene hela tiden. vilken elitklan. The easy way. Magnus, står du och peppar styrkorna där framme? Alltid. Kom igen, nu kör vi! Men vet vi vad vi ska göra än så? Nej, vi väntar på dig. Vi väntar på dig. Du är den som är läskunnig av oss.
Ja, ja, vi får väl göra det är massor med text här. Fan vad jobbigt. Det är face 1, 2, 2, face 2.1 och face 3. Så det är tre, nästan fyra faser då. Ja, det här är väl första fasen då, eller? Ja, DPS, Chungus 1. To get key, control out the cannon to blow up the leftmost train car. Activates the mortar on that car. This starts the railgun loading procedure. Men det är väl nästa steg. Vi måste ju ta oss fram dit först. Ja, vi springer. Vi springer på PC1 då. Det är den jag läste på. Är det någon som nyckeln? Call out auto cannon sweep from left or right and be sure to take cover while this is going on. Sniper on the left and right side of the train have special ammo that can shoot you. They need to go ways up. Watch out for mortars. Keep ads cleared and make sure you prioritize the RL guys. Ja, bra fråga. Jag vet inte, vi måste nog komma lite längre. Ja. Men hur gör vi det då? Det är så här man lär sig. Morgonsova ska inte få komma med tåget i alla fall. Men hur stoppar vi? Jaha, det där är minor som skickar upp kladd. De där röda? Kladdmina. Ja. Måste, det här är ju enda vägen vi kan ta oss och det måste ju vara hit vi ska. Ja. Yeah. Måste ju stoppa det jävla tåget på den vänster. Jag hittar en spak och drar här. Oh, hittar du en spak? Bra. Dra i spaken. Jag har gjort det. Nej, det var fel spak! Nu är elektriciteten borta. Ja, då kan vi hoppa. Bra där, Jocke. Nej. Ja, för han har hittat spaken. Hittar du spaken någonstans, Jocke? Andra sidan. Så några måste springa upp för trappan till vänster och någon måste springa till höger. Är det det du säger? Nej. Jag sprang med till första öppningen, men man kan ju springa in här också. Så jag ska se om att det kan... Nej, där kommer man inte in. Spring... Sluta trampa på minerna då. Skjut loss varandra när ni fastnar också. Vart hittar ni spaken eller vad? Nej, var den här? Det gick inte att springa den vägen. Ja. Man får springa tillbaka en bit. Hoppa ner från catwalken, springa tillbaka en bit. Och så till höger då. Var då? Ja, nu är det bråttom. Nu åker tåget snart. Här finns det en. Där, ja. Nu försvann elen. Där, okay. Då försvinner elen. Där. Och så ska vi igenom där då. Nej. Och där var det ja, men nu klarar vi av det lite längre. Nu vet ja. Vi. Så alla rushar uppe på den här bron på vänster sida. Någon springer ner till höger. Drar i spaken så fortsätter resten igenom elektriciteten då. Fråga om det är fler spakar och drar på andra sidan där sen. Säkert, men det ser vi då. Jag kan dra i spaken. Det tar vi då. Run Forest. Och så drar vi alla spaken. Vem drar i riktiga spaken? Jag drar hela tiden. Därför vi inte kommer någonstans. Nej, precis. En spakdragning. En tjockis. Nu måste jag upp där och hitta en spak och dra i då. Här nere fanns det ju bara någon låda. Jag försöker få
av tåget och spår ur eller någonting. Bra här. Yay, kom igen nu. Ja. Uh-huh. Och en annan cutscene. Vi klarade. Ja. Uh-huh. Vi lyckades. Woho! Oj då. Ja. Nämen. Vem var det som gjorde det där? Vem drog i spaken? Det där var väl onödigt. Alla bara skakade på huvudet. Nej. Det var inte jag. Skönt mig. Gather with your team. Vi står väl allihopa. Ja, vi står ju här. Ja, vi står still här en stund och så tänker vi lite. Nu ska vi se. Nu måste det vara phase 1 som vi är inne i nu då. Mm-hmm. Call out auto cannon sweep from left or right and be sure to take cover while this is going on. Man kan tydligen starta någon auto cannon jux. Vi ska se upp för snipers som finns på höger och vänster sida. Och se upp för mortars och keep ads cleared. Men prioritize. Han har fortsatt att ha kunder. Oh my gosh. Vi kör Lockestyle, vi bara, vi ser vad som händer helt enkelt. Ja, ja. Okay. Jag hörde bara... Boring, bli teleporterad. Boring. Den nya generationen med så här attention span på typ 4 sekunder. Va, nej, nu händer ingenting, då måste jag göra något. Nej, ja, precis. Skjut, måste jag skjuta något. Ja. Fast jag tål och hoppa ner i kommande. Där är den där autokannan. Du står så upp, sorry. Så vi ser ut. Nej, det var någon som kom mitt framför mig. Ping. Kan ha varit jag. Autokannan is unavailable. Vad ska man ha missilerna till? Decryption key. Den ska någonstans vara då. Kanske till autocannon. Den är unavailable. Jaha, nu ska vi se. Oh shit. Varför ligger ni alla där i en hög för? Ja. Vi ville vila lite. We got killed. Nu är det något som skjuter. Något som säger passa dig. Börja de där autocannon. Exakt. Så skulle man göra. Wow, han riktar kanonen mot mig, jag vill inte vara ärlig. Det kommer mortars. Det är det vi ska använda raketgivare till kanske. Ja, misstänker det. En tjockis här med skum. En skum tjockis. Ja. Sen finns det... Geten att det är höger. Tydligen så kan man skada de där blixtarna eller någonting. Där finns en... Man ska skjuta på den här stora... Precis. På höger. Den röda, den där, ja, den åker in i railgunnen långsamt. Au! Passar sig mot den där också. Ja, jag lyckades med det. Finns det en bomb här på tåget att skjuta på också? Ja, det är den som håller på att laddas in i. Den ja, här jag håller på att skjuta på dem som fan. Bra. Där. Yay. Fick vi den. Earthshaker, det var rätt coolt. Någon som har tänkt till lite. Fick vi det säkert på någon milkshake i Times Square. Earthshaker. Blandning av allt. Är nu man ska springa in och ställa sig i det lilla tomrummet eller när det kom? I några tillfällen skulle man göra det, ja. Men... Ja, så undrar när jag klarar. Då, här var det. Den var inte... Vad ska man skjuta under? Det känns som man är lite arg på dig, Jocke. Fuck off and die! Det finns en encryption key här. Ja, då behöver man komma hit. Encryptade key. Jag tar den och springer. Man måste vara tre här, va? Hur var det? Ja, jag kommer också. Oklart. Nyckeln måste vara här. Ja, jag har nyckel. Ja, och sen när du har nått 100, då trycker du. Nu, tryck. Ja, oh, nice snipat. Händer det någonting? Ja. Skjut på mortars. Och just på höger sida. Mortar gun på vänster som är trasig.
Rockies nere. Next. Aj. Vad är det nu någonstans? Vad är det som låter nu då? Det är oklart. Kanonen. Kanonen igen, ja. Men den dör, ja. Ja, man måste hämta den nyckeln. Man ska ta skydd ifrån den här. En ny nyckel. Ja, den ligger där fram. Det är den stora tjockelsen som har den. Jag hämtar nyckeln. Bravo. Bravo, bravo. Var ska den in sen? Här är terminalen. Ja. Får du cirkeln? Jag vet inte om det räcker med att en står där om man har nyckeln. Unavailable står det. Ja, men du måste upp till 100. Upp till 100. 100! Den som nyckeltryck. Unavailable. Nu, interact. Skjuter ner det sen. Skjuter på den röda på tåget. Mm. Akta din vid kanonen här. Oj. Ny tjockis, tror jag. På vänster sida. Då han kommer ha nyckel. Han kommer upp. Aj. Jag är lite sjuk. Jag kör grillen på honom. Skjut på honom. Då. Hämta nyckel, spring dit. Fort. Jag grillar den andra. Ta skydd först. Ta skydd. Behöver ni fler där, eller? Nej, vad tusan. Ja, en till. Får en unavailable. Har du nyckeln då? Ja, jag har nyckeln. Ja. Jag behöver en till. 100. Fortfarande unavailable. Ja, då är det bara några piper kanske. Nu är helvete. Hur många ska bestå här? Eller hur? Nu då? Nu är det grönt. Ja, nu kan vi skjuta på tåget där, ja. Perfekt. Där. Mortars. Nu kommer han är immun. Han är immun, ja. Har du någon specialgrej att göra här också nu? Antagligen. Fortfarande immun. Nu kommer det ett mortars, tror jag. Då ska in i den lilla tunneln. Mm. Ställ oss under tåget här. Ja, där borta. Run, Forrest, run! Run, Forrest! Är du säker? Ja. Det ser inte vara gula grejer här också. Det gick dåligt. Nu måste någon med sköld stå. Mitt i killzonen. Någon med sköld måste stå där. Ah. Oj, jävlar, nu blir vi elade här inne. Ja, jag märkte det. Det var inte jobbigt. Nu var jag nere. Kentucky Fried Chicken här. Jag också. Många dog. Ja, jag är inte död, men jag är inte inte speciellt pigg. Får spela tillbaka mot Slimy och se vem som det var att ställa sig tunn och så. Ja, vi ska stå där, men den, någon med sköld. Någon med sköld måste stå i mitten. Man kan stå bakom. Jag håller på att ladda tåget. Ja, igen. Precis, för då borde det funka. Ja. Det är bara prästen kvar. Ja, nu är jag död också. Ja, det var ju fortfarande elektricitet där. Ja, jo, jag märkte det. Yay, season level up. Hamnar vi nu då? Tåget igen, eller? Tyckte vi gjorde ganska bra ifrån oss. Ja. Från att ta en susning om vad fan vi hade att göra så ja. Bra. Borde vara okej, tycker jag. Då vet vi. Tjockis är nycklar in i cirkeln. Nej. Tog ner mig direkt, tycker jag hela svin. Vänta nu. Ja, det finns några som är. Det låser ringen. Den
snipers. 100%. Mm, den har inte börjat pipa om. Nu så. It's pipping. RPG. Firing. Shoot, man, shoot. Ja, oh, det fanns en RPG där till Vens. Ner. Tokis kommer. Vänster. Nu kommer det hela kanonskottet upp också. Jag springer och hämtar. Fokusera på kanonen. Och kasmottingen också. Ute på kanonskottet, ja. Nej, innan du blir laddat. Nej. Det var pip pip pip, kom igen. Tack. Fire at their position. Support them with mortars. Ni kör till höger. Hämtar du nyckeln, Disco? Yes, kommer. I has the key. Och han är framme här bakom. Nej, vi har inte. Nu ska jag pipa igen då. Kom igen, pippa då. Nej! Nu. Interact, boom. Dockis till vänster. Nyckel hämta. Jag kan hämta. Hinner man. Nej. Nej. Det är sådana här kanoner ska vi ficka. Har du en kanon i fickan eller är det bara glas i henne? Beep, beep, sorry. Ja, nu var det streamen barnförbjuden igen. Ja. Nu kör vi. Så. Ja, han kommer ut där. Han är immun fortfarande. Okej, okay, vad är planen nu då? Ja, hon har aggro på mig. Så jag vet inte fan vad jag ska göra. Jag ska springa runt där som jag har hotet tot. Så, max bäst. Häng in, ställ någon med sköld och måste stå i vägen för... Vänta, ska jag grilla den där
Hon är väl... Vem har sköld? Jag har sköld. Mm. Ställ dig längre fram då. Ställ dig längre fram. Död då. Jag har dödat mig. Håll fokus på henne. Eller? Är den fortfarande... Nej, instängd. Klarar vi oss utan skölden eller? Gå bort därifrån, det är el där nu. Fortfarande... Immun. Ja, kanonerna går att skjuta på. Ouch, tydligen. Vad helvete. Precis, kanonerna kan vi skjuta på, ja. Det är jävla kanoner. På tåget. Ja, hela. Ja, hon är nere hos mig. Hon är arg på mig. Jag skjuter på kanoner på tåget, ja. En kanon nere. Au! Vilka kanoner är det skjuts som fick mig? En raid rusher. Mortarkanonerna. Ja, precis. De stora uppe på kanonerna. Jaha. Oj, de håller på att ladda kanon, storkanonen också. Varsågod. Det är väldigt nära nu. Om någon hinner köra en revive så bra. Ja, jag har gjort det på Jocken utav... Bengt. Vi ser. Thank you. Thank you. Oh, jävlar, där håller jag på att bli åka dit igen. I'm dead. Ni måste skjuta precis på den röda prylen på väg in innan den är inne. Ja. Då är det nog kört. Det är en miljon jävla småttningar. Jag kommer inte upp för det. Vad fan, jag har ju... Ja, nästan. 10%. Nej, han dök igen. Oh, snyggt. Jag fick dem. Gott om tid kvar. Eller hur? Jag var ju aldrig inne. Det är en bra streamen upphört. Det går, akta ryggen, akta ryggen. Ja, det är många döda nu. Hon är arg på mig, den här jäveln. Ja, jag ligger och väntar. Ja, jag ligger också och väntar. Ja, men jag har ingen stöd. Nu ligger jag också och väntar. Jag har ingen mer. Ah, oj. Se om jag hinner här. Tar ju så jävla tid då när du är stendöd. Ja. Ja, det tar ju mycket längre tid då. Reviva. Jaha, och där... Har jag aggrott också, verkar det som. Nu har jag aggrott. Jag har ingen revive kit, så kan jag uppa Jocken då? Om han inte är död, kanske. Då gör det. Pretty please with sugar on top, kom igen nu. Nej, och jag har ingen skada alls där, skjuter på henne. Nej, hon har flyttat sig från min jävla GG. Au! Nej. Wow. Nästan. Ja, vad nära. Det vart nog röd cirkel runt oss där, men jag hann inte flytta mig. Nej, precis. För fan, Micke, jag hade precis uppat dig. Du fan, du uppade mig dåligt. Vad är jag någonstans? Det var det som var felet. Jag skickade en bazooka i huvudet på den. Jag uppar för dåligt, jag shit hon efter mig. Det var det sista jag gjorde, och så missade jag. Hur ska man få ihjäl henne då? Är det bara att spränga tåget först liksom, eller vad är... Det är så... Ni är helt döda, ja, då kan inte... Vad står RL för? No revive kit. Real life.
Det står interrupt the boss's RL mechanic. Rocket launcher. Ah, okej. Okay. Det står keep boss in middle as much as possible, vad om du menar ja, det. Ja, då ska vi in i... Där drog jag, nu hade jag inte. Waiting for group wipe. Ja, det är inte rätt länge. Vi är igång. Ja, det är tre pers som lever, de får klara det här nu. Ja, vi löser det här, det är lugnt. Bra, skönt. Det här känns jobbigt. Det piper och har lock på mig. Det här vart jag tog det, titta. Oj, vem var det? Vem laddar stora kanonen igen? Värter det peppas överallt. Eller hur, man kan inte vara ställa sätta sig någonstans och gömma sig liksom. Det här är roligt. Nej. Nej! Ja, för i helvete! Men jag trodde jag var täckt. Så var det inte fallet. Jävla lasbit också. Ja, jag skruvade upp det där, det gick inget bra. Jag hugger dem på mig också. Wow. Och titta, hon är här hos mig. Vad kul. Men vad fan? Som vi brukar säga i B4. Kungarike från C4B. Reviver er så dog jag själv. Reviver mig, tack. Helt plötsligt så var jag bara uppe igen. Stod mitt eldskuren eller? Du fick mig revive här. Tack. Det var vänligt av dig. Dunga i bittet nu. Han hade börjat den själv. Och boss, eller? Ja. Ah! Ändå checkpoint och disco. Du kan do this. Kom igen nu. Eller inte. Åh jävlar! Inte en chans. Inte en chans. Jävla kanongrejer från tåget nu också. Viperton. Fan, den här var sjukt stressig. Ja, den här var lite rörig. Hände mycket. Men vi fick ner hälsan på henne ganska mycket. Frågan är bara, när kan man skjuta på henne? Ja, alla gånger jag försökte så stod spaken var jag skyddad. Och jag försökte liksom till och med köra gasolbrännan på henne rejält. Alltså för att få ner henne. Men det var tydligen inte rätt taktik. Det är väl alla de olika faserna som måste tajma in olika saker på. Ja, det är lite oklart tycker jag. I fas 2.1 som de har skrivit här, då kommer en till sån här stor granat laddas i kanonen. Försök till sen. Ja, ska vi köra en vända till, sen skiter jag också det här. Ja. Jag vill vända till. Ja. Vi kan do this. Då kommer vi inte vidare. Nej, precis. Jag tar räcka. Jocke, inte räcka. Hundra procent, nyckelman. Plats. Den piper inte. It's not pipping. Nu så. Nu! Oh, run away. Tjockis på vänster sida tror jag. Yes, ja. Vänta nyckel. Nu finns det en sån här stor granat.
nu är han nere. Den. Nyckel, någon hämtar nyckel. Yes, jag hämtar nyckel. Jag cover. Jag håller koll på den där baracken som de verkar komma utspringande nu från. Borta. Det räcker att jag står här, den räknar upp nu. Ja då, bra bra. Yes. Sniper uppe på tornet. Sniper uppe på tåget. Borta. Borta. Ja. Men man nyckel där i risk, eller? Yes, jag har nyckel, står jag där. Interact. Done. E-holder. Jättefram. Rocky till höger. Låt honom komma lite närmare. Och plocka upp alla raket tyvärr och skjuta ner mortars. Ingen, du får ta nyckeln. Det var skittaskigt, man fick bakom ryggen. Är det någon som har sett någon ammolåda någonstans? Ja, under tåget. Jaha, okej. Okay. Ja, någonstans ändå. Nej. Vilken? Där. Snipers, borta. Vi kör också ut genom tåget här. Vi hämtar. Nu ska vi ha definitivt ammo. Hinner vi? Nej. Vi har ju nyckeln. Det har vi inte, det har vi inte giltig nyckeln. Ligger den här så. Ingen som hade tagit med sig nyckeln tillbaka. Det var ju där. Lite detalj bara. Ja. Missade jag på nyckeln. Det är lite mer spännande än vad det är. Ah, ja. Ja. Vad är en bar på slottet? Jo. 100. Är det någon som har nyckeln? Nu är det pip. Nu är det någon som piper. Nyckelperson till receptionen. Till ringen. Nyckelperson till ringen. Mamma väntar. Va? Vem har nyckeln? Ingen har nyckeln. Vem har nyckeln? Vem har nyckeln? Nu kommer hon att sova ut också. Där ja. Men då ska vi springa och gömma oss i... I mitten där. Tänk, du får stå längst fram här.
Kommer. Sköld. Nej, nu är det på kynningsperiod. Okej. Ja, jag har aggrott på mig. Nej! Jag skjuter på kanonerna på tågen. Åh! Ops! Nu fick jag aggrott. Och sen bomb där också. Jaja! Gå borta. Jag behöver hjälp att skjuta ner bomben. Håller på. Den är sprängd. Nu har ni alla lock på mig här igen. Nu har jag aggrott. The evil eye då. Vad ligger du där för helst? Har de några veka punkter då? Ja, han är inte ut helt enkelt. Okej, in i tunneln igen. Bengt framför oss eller? Ja, jag kommer och springer. Skynda dig. Ja, det går inte fort. Oh fuck. Jag vet inte om de får upp. Tackar. Nej. Ja. Bete gräset. Oh, nu vart jag igen electrified. Agent down. Agent down. Oh. Bomben igen. Nej, det tack till skåp. Varsågod. Det känns som vi får ner hälsan på honom mer och mer. Men... ja. Jag sprang och ställde mig bredvid henne när jag hade bomben på. Jag vet inte om det är rätt. Jag måste skjuta på bomben som håller på att laddas. Ja, bra. Jag kollar bara hela tiden. Aj, det kommer någon ny bomb, men nu kommer det. Ja. Den borta. Bomben är borta. Kommer Jocke. Kanonen igång. Prickskytt finns det där uppe, nere. Bra, där uppe nere. Det är som helikopter kommer. Ja, fan vad bra. Det här gick ju bra. Precis kommer den när jag ska reviva dig liksom. Det är ju typiskt ju. Då äter jag choklad istället. Ja, men vi kom till sista bossen. Tack mycket. Ja, det har vi aldrig gjort förut. Ja, det var bra. Men Jocke, helst hur du lever, då finns hoppet. Ja, det gör du. Och prästen, och disk, och ursäkten. Och pingen. Och pingen lever också. Oj! Eller ska jag ta Sujade? Pingen käkar choklad, eller hur? Ja. Nej, då tar jag Sujade istället. Jag är nere. Nej, jag är nere också. Kommer upp igen om ni är med. Jag ska ta, det är så många val! Wow. Reviva alla du kan! Jag har bara en kit. Man vill ju inte dö när man skjuter på dem, det är ju det som är jäkligt. Och så skickar jag Hell Soldier bilder som man tappar koncentrationen på. Jag vill inte veta vad du skickar för bilder.
det kommer till dig också, Jocke. Inte rätt tillfälle för dick pics. Jo, det är dags att gömma sig, tror jag. Det är någon som du skulle vilja skicka ett dick pic till, tror jag. Jag önskar jag kunde gömma mig, men jag blev sist slaktad. Kalifornien. Snuskubben skulle bli alldeles helt så. Jag håller på att försöka gömma mig, men det är inte han. Kom igen nu, prästen, you can do this. Ja, prästen. Make a prayer. Ja, den baggis. Nu kommer ju Iron Horse också. Ja, men vilken tur. Ja, intressant. Ja. So close. Ja, ja.